Framtiden är full av möjligheter. Nu blir Ateneskolan Innovitaskolan Visby. Jag heter Kristin Nilsson och jag är rektor för verksamheten. Tillsammans med 27 skolor runt om i Sverige så blir vi nu ännu mer en skola för framtidens behov. Vi kombinerar traditionell undervisning med moderna verktyg och ger våra barn och elever kompetenser för just en föränderlig framtid. Vi har valt att kalla kompetenserna för Innovita Skills, som har tre områden. Här får barn och elever utforska och fördjupa sig inom olika framtidsteman. Det kan vara till exempel välmående i en digital tid, hydroponiska odlingar eller kanske extended reality. Här lär vi oss genomföra projekt och arbeten både självständigt och tillsammans med andra. Att arbeta kreativt med en tillit till sin egen förmåga. Inom Innovitaskolan lär vi också våra barn och elever om vikten av en balanserad vardag. Där rörelse och avslappning blir en naturlig del av skoldagen. Har du frågor om Innovitaskolan Visby, då är du varmt välkommen att höra av dig till mig eller till mina kollegor. Hoppas vi möts!